Först. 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 Höja. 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 Slät. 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 Strand. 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 Betyda. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Kopia. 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 Dubbelt. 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 Förklara. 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 Någonstans. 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 Först. Först. Höja. Höja. Slät. Slät. Strand. Strand. Betyda. Betyda. Delta i. Delta i. Kopia. Kopia. Dubbelt. Dubbelt. Förklara. Förklara. Någonstans. Någonstans. Examen. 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 Bild. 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 Ignorera. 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 Klaga. Klaga. Klaga.
Klaga. Näsduk. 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 Matvaror. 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 Fortfarande. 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 Läsa. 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 Som. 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 Maskin. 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 Examen. Examen. Bild. Bild. Ignorera. Ignorera. Klaga. Klaga. Näsduk. Näsduk. Matvaror. Matvaror. Fortfarande. Fortfarande. Läsa. Läsa. Som. Som. Maskin. Maskin. Riva. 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 Arbete. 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 Varje. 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 Bra. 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 Ambulans. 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 Dåtid. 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 Välja. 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 Redan. Redan.
Redan. Redan. Olja. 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 Förvirra. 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 Riva. Riva. Arbete. Arbete. Varje. Varje. Bra. Bra. Ambulans. Ambulans. Dåtid. Dåtid. Välja. Välja. Redan. Redan. Olja. Olja. Förvirra. Förvirra. Klättra. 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 Århundrade. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ingenjör. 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 Excitera. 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 Kust. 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 Mål. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Insekt. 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 Vård. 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 Klättra. Klättra. Århundrade. Århundrade. Be om ursäkt.
Be om ursäkt. Ingenjör. Ingenjör. Excitera. Excitera. Kust. Kust. Mål. Mål. En gång. En gång. Insekt. Insekt. Vård. Vård. Sova. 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 Reparera. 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 Stå. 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 Hammare. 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 Unge. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Skrika. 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 Metall. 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 Populär. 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 Företag. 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 Sova. Sova. Reparera. Reparera. Stå. Stå. Hammare. Hammare. Unge. Unge. Snälla du. Snälla du. Skrika. Skrika. Metall. Metall. Populär. Populär. Företag. Företag.
Vägra. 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 Bad. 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 Se. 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 Fortsätta. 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 Elev. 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 Magont. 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 Bredvid. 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 Gone. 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 Bakom. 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 Snart. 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 Vägra. Vägra. Bad. Bad. Se. Se. Fortsätta. Fortsätta. Elev. Elev. Magont. Magont. Bredvid. Bredvid. Gone. Gone. Bakom. Bakom. Snart. Snart. Fixera. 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 Detta. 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 Storlek. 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 Hata. Hata. Hata.
Hata. Damm. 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 Viktig. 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 Om. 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 Högskola. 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 Huvudvärk. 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 Vänlig. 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 Fixera. Fixera. Detta. Detta. Storlek. Storlek. Hata. Hata. Damm. Damm. Viktig. Viktig. Om. Om. Högskola. Högskola. Huvudvärk. Huvudvärk. Vänlig. Vänlig. Skillnad. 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 Vissa. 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 Blod. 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 Jobb. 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 Korrekt. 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 Spricka. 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 Inuti. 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 Ingång. Ingång.
Ingång. Ingång. Mäta. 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 Försäljning. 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 Skillnad. Skillnad. Vissa. Vissa. Blod. Blod. Jobb. Jobb. Korrekt. Korrekt. Spricka. Spricka. Inuti. Inuti. Ingång. Ingång. Mäta. Mäta. Försäljning. Försäljning. Försiktig. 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 Läsa. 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 Lära. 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 Mot. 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 Kapten. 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 Måste. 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 Varg. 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 Sopa. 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 Skjuta. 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 Makt. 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 Försiktig. Försiktig. Läsa. Läsa. Lära.
Lära. Mot. Mot. Kapten. Kapten. Måste. Måste. Varg. Varg. Sopa. Sopa. Skjuta. Skjuta. Makt. Makt. Kasta. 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 Vanligtvis. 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 Bekväm. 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 Elfte. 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 Salt. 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 Farlig. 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 Tunga. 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 Ont. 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 V. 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 Svår. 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 Kasta. Kasta. Vanligtvis. Vanligtvis. Bekväm. Bekväm. Elfte. Elfte. Salt. Salt. Farlig. Farlig. Tunga. Tunga. Ont. Ont. V. V. Svår. Svår.
Stånd. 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 Hosta. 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 Eftersom. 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 Tillhöra. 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 Tal. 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 Ung. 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 Datum. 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 By. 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 En. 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 Ärliga. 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 Stånd. Stånd. Hosta. Hosta. Eftersom. Eftersom. Tillhöra. Tillhöra. Tal. Tal. Ung. Ung. Datum. Datum. By. By. En. En. Ärliga. Ärliga. Tjuv. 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 Vars. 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 Skall. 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 Badrum. Badrum. Badrum.
Badrum. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Även. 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 Fly. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Duktig. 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 Par. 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 Tjuv. Tjuv. Vars. Vars. Skall. Skall. Badrum. Badrum. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Även. Även. Fly. Fly. Ansluta sig. Ansluta sig. Duktig. Duktig. Par. Par. Ögonblick. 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 Bli. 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 Fjärde. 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 Höra. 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 Fjärdedel. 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 Nämna. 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 Krona. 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 Språk. Språk.
språk språk ytterligare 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 historia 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 ögonblick ögonblick bli bli fjärde fjärde höra höra fjärdedel fjärdedel nämna nämna krona krona språk språk ytterligare ytterligare historia historia gym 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 korkad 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 kök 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 vår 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 återställa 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 tråkig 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 tå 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 garderob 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 lyssna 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 gym gym korkad korkad kök
Kök. Vår. Vår. Återställa. Återställa. Tråkig. Tråkig. Tå. Tå. Garderob. Garderob. Lyssna. Lyssna. Högljudd. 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 Här. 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 Granne. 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 Hungrig. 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 Blyg. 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 Mest. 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 Mellan. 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 Bära. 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 Trubbig. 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 Dött. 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 Högljudd. Högljudd. Här. Här. Granne. Granne. Hungrig. Hungrig. Blyg. Blyg. Mest. Mest. Mellan. Mellan. Bära. Bära. Trubbig. Trubbig. Dött. Dött.
Ljuv. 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 Sådan. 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 Galen. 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 Under. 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 Förlåtelse. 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 Mörk. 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 Vaken. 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 Bland. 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 Utan. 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 Massa. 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 Ljuv. Ljuv. Sådan. Sådan. Galen. Galen. Under. Under. Förlåtelse. Förlåtelse. Mörk. Mörk. Vaken. Vaken. Bland. Bland. Utan. Utan. Massa. Massa. Respekt. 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 Pengar. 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 Maj. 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 Ge. Ge. Ge.
Ge. Fylla. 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 Ganska. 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 Värdefulla. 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 Rörelse. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Skapa. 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 Respekt. Respekt. Pengar. Pengar. Maj. Maj. Ge. Ge. Fylla. Fylla. Ganska. Ganska. Värdefulla. Värdefulla. Rörelse. Rörelse. Bortsett från. Bortsett från. Skapa. Skapa. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Annorlunda. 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 Förvänta. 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 Cirkel. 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 Semester. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Argumentera. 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 Dela med sig. Dela med sig.
Dela med sig. Dela med sig. Plocka. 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 Sylt. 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 Gifta sig. Gifta sig. Annorlunda. Annorlunda. Förvänta. Förvänta. Cirkel. Cirkel. Semester. Semester. Handla om. Handla om. Argumentera. Argumentera. Dela med sig. Dela med sig. Plocka. Plocka. Sylt. Sylt. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Flytta. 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 Egen. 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 Kommer. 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 Samla. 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 Tandverk. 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 Kort. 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 Potatis. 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 Endast. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Skulle kunna. Skulle kunna. Flytta. Flytta. Egen.
Egen. Kommer. Kommer. Samla. Samla. Tandverk. Tandverk. Kort. Kort. Potatis. Potatis. Endast. Endast. Hålla med. Hålla med. Så. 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 Fel. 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 Verka. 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 Komisk. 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 Allmän. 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 Dubbel. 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 Sur. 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 Önskar. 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 Klart. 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 Packa. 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 Så. Så. Fel. Fel. Verka. Verka. Komisk. Komisk. Allmän. Allmän. Dubbel. Dubbel. Sur. Sur. Önskar. Önskar. Klart. Klart. Packa. Packa.
Tillåta. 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 Tur. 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 Innehålla. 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 Arg. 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 Postkontor. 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 Trött. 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 Flera. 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 Marsch. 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 Slott. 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 Nysa. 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 Tillåta. Tillåta. Tur. Tur. Innehålla. Innehålla. Arg. Arg. Postkontor. Postkontor. Trött. Trött. Flera. Flera. Marsch. Marsch. Slott. Slott. Nysa. Nysa. Tryck. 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 Lyckönskan. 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 Oförskämd. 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 Publik. Publik. Publik.
Publik. Fasten. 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 Krypa. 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 Film. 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 Kära. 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 Spridning. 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 Skynda. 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 Tryck. Tryck. Lyckönskan. Lyckönskan. Oförskämd. Oförskämd. Publik. Publik. Fasten. Fasten. Krypa. Krypa. Film. Film. Kära. Kära. Spridning. Spridning. Skynda. Skynda. Dra. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Skatt. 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 Få. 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 Fält. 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 Sjukhus. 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 Generad. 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 Tyst. Tyst.
Tyst. Tyst. Hitta. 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 Steg. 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 Dra. Dra. Glömma bort. Glömma bort. Skatt. Skatt. Få. Få. Fält. Fält. Sjukhus. Sjukhus. Generad. Generad. Tyst. Tyst. Hitta. Hitta. Steg. Steg. Begränsa. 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 Berättelse. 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 Någonsin. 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 Mod. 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 Fyra. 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 Skylt. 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 Hoppa. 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 Favorit. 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 Mitten. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Begränsa. Begränsa. Berättelse. Berättelse. Någonsin.
Någonsin. Mod. Mod. Fyra. Fyra. Skylt. Skylt. Hoppa. Hoppa. Favorit. Favorit. Mitten. Mitten. Tecknad serie. Tecknad serie. Tallrik. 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 Privat. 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 Tur. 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 Några. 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 Stad. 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 Djungel. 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 Intressant. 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 Utsökt. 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 Vad. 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 Öva. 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 Tallrik. Tallrik. Privat. Privat. Tur. Tur. Några. Några. Stad. Stad. Djungel. Djungel. Intressant. Intressant. Utsökt. Utsökt. Vad. Vad. Öva. Öva.
Fred. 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 Himmel. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Motsatt. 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 Låta. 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 Resa. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Gräs. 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 Universitet. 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 Säga. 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 Fred. Fred. Himmel. Himmel. Reste sig. Reste sig. Motsatt. Motsatt. Låta. Låta. Resa. Resa. Mycket liten. Mycket liten. Gräs. Gräs. Universitet. Universitet. Säga. Säga. Klot. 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 Uttrycka. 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 Upprörd. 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 Lugna. Lugna. Lugna.
Lugna. Billig. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Spendera. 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 Lopp. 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 Klot. Klot. Uttrycka. Uttrycka. Upprörd. Upprörd. Lugna. Lugna. Billig. Billig. Ha sönder. Ha sönder. Spela in. Spela in. Ha kvar. Ha kvar. Spendera. Spendera. Lopp. Lopp. Teater. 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 Sten. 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 Grov. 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 Tabell. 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 Bygga. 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 Form. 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 Fröken. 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 Klass. Klass.
Klass. Klass. Ensam. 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 Dikt. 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 Teater. Teater. Sten. Sten. Grov. Grov. Tabell. Tabell. Bygga. Bygga. Form. Form. Fröken. Fröken. Klass. Klass. Ensam. Ensam. Dikt. Dikt. Olycka. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Ljus. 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 Känd. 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 Annan. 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 Vänta. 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 Medicin. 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 Perubert. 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 Omfattande. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Olycka. Olycka. Därför att. Därför att. Ljus.
ljus, känd, känd, annan, annan, vänta, vänta. Medicin. Medicin. Perubert. Perubert. Omfattande. Omfattande. I alla fall. I alla fall. Palats. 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 Också. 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 Rädsla. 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 Dålig. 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 Användbar. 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 Choklad. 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 Kvalitet. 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 Tro. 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 Tidning. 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 Halv. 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 Palats. Palats. Också. Också. Rädsla. Rädsla. Dålig. Dålig. Användbar. Användbar. Choklad. Choklad. Kvalitet. Kvalitet. Tro. Tro. Tidning. Tidning. Halv. Halv.
Omintetgöra. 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 Paraply. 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 Funde. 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 Tung. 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 Föra. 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 Tillsammans. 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 Typ. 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 Schema. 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 Förtroende. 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 Genom. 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 Omintetgöra. Omintetgöra. Paraply. Paraply. Funde. Funde. Tung. Tung. Föra. Föra. Tillsammans. Tillsammans. Typ. Typ. Schema. Schema. Förtroende. Förtroende. Genom. Genom. Kontanter. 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 Rik. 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 Utanför. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp.
Dela upp. Glans. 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 Införa. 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 Låna. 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 Sjätte. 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 Verklig. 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 Förlåta. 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 Kontanter. Kontanter. Rik. Rik. Utanför. Utanför. Dela upp. Dela upp. Glans. Glans. Införa. Införa. Låna. Låna. Sjätte. Sjätte. Verklig. Verklig. Förlåta. Förlåta. Något. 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 Solig. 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 För. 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 Tillräckligt. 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 Ingenting. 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 Fruktansvärd. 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 Ingen. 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 Förmån. Förmån.
förmån, förmån, bättre, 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 bättre. Åttonde. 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 Något. Något. Solig. Solig. För tillräckligt, tillräckligt, ingenting, ingenting, fruktansvärd, fruktansvärd. Ingen. Ingen. Förmån. Förmån. Bättre. Bättre. Åttonde. Åttonde. Utländsk. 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 Följ. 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 Ängel. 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 Slips. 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 Offentlig. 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 Huvudstaden. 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 Vandring. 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 Antingen. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Förstå. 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 Utländsk. Utländsk. Följ. Följ. Ängel.
Ängel. Slips. Slips. Offentlig. Offentlig. Huvudstaden. Huvudstaden. Vandring. Vandring. Antingen. Antingen. Har på sig. Har på sig. Förstå. Förstå. Marknadsföra. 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 Dessa. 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 Snabbt. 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 Olika. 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 Tidigt. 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 Spindel. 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 Gåva. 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 Utbyta. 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 Rädd. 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 Cirkus. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Dessa. Dessa. Snabbt. Snabbt. Olika. Olika. Tidigt. Tidigt. Spindel. Spindel. Gåva. Gåva. Utbyta. Utbyta. Rädd. Rädd. Cirkus. Cirkus.
Hav. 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 Räkna. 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 Växa. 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 Uppskatta. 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 Sätt. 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 Föredra. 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 Trevlig. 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 Golv. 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 Linje. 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 Varför? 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 Hav. Hav. Räkna. Räkna. Växa. Växa. Uppskatta. Uppskatta. Sätt. Sätt. Föredra. Föredra. Trevlig. Trevlig. Golv. Golv. Linje. Linje. Varför? Varför? Hårkan. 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 Andra. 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 Mirakel. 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 Spika. Spika. Spika.
Spika. Sitta. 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 Högt. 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 Orsak. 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 Problem. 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 Dölj. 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 Önskan. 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 Hårkan. Hårkan. Andra. Andra. Mirakel. Mirakel. Spika. Spika. Sitta. Sitta. Högt. Högt. Orsak. Orsak. Problem. Problem. Dölj. Dölj. Önskan. Önskan. Äventyr. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ofta. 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 Blockera. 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 Repa. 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 Helikopter. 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 Ordbok. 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 Ovan. Ovan.
Ovan. Ovan. Traditionell. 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 Undra. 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 Äventyr. Äventyr. Känna till. Känna till. Ofta. Ofta. Blockera. Blockera. Repa. Repa. Helikopter. Helikopter. Ordbok. Ordbok. Ovan. Ovan. Traditionell. Traditionell. Undra. Undra. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Bita. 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 Vägg. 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 Lägga. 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 Tandkräm. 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 Jord. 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 Nervös. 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 Kinesisk. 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 Säk. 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 Dator. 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 Stiga på. Stiga på. Bita. Bita. Vägg.
Vägg. Lägga. Lägga. Tandkräm. Tandkräm. Jord. Jord. Nervös. Nervös. Kinesisk. Kinesisk. Säk. Säk. Dator. Dator. Grotta. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tjäna. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Bit. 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 Vetenskap. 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 Mening. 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 Segla. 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 Spara. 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 Tror. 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 Grotta. Grotta. Skaffa sig. Skaffa sig. Tjäna. Tjäna. Lägga märke till. Lägga märke till. Bit. Bit. Vetenskap. Vetenskap. Mening. Mening. Segla. Segla. Spara. Spara. Tror. Tror.
Smärta. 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 Strejk. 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 Hylla. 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 Perfekt. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Pris. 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 Hantera. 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 Aldrig. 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 Passera. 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 Rymden. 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 Smärta. Smärta. Strejk. Strejk. Hylla. Hylla. Perfekt. Perfekt. Vem som helst. Vem som helst. Pris. Pris. Hantera. Hantera. Aldrig. Aldrig. Passera. Passera. Rymden. Rymden. Behöver. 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 Sinne. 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 Dagligen. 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 Liv. Liv. Liv.
liv, smak, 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 blåsa, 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 tillförsel, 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 konstig, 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 vilja, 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 ämne, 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 behöver, behöver, sinne, sinne, dagligen, dagligen, liv, liv, smak, smak, blåsa, blåsa, tillförsel, tillförsel, konstig, konstig, vilja, vilja, ämne, ämne, skörda, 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 låt, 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 runt, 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 feber, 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 vana, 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 både, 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 övergångsställe, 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 rusa, rusa,
Rusa. Rusa. Flitig. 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 Skörda. Skörda. Låt. Låt. Runt. Runt. Feber. Feber. Vana. Vana. Både. Både. Övergångsställe. Övergångsställe. Rusa. Rusa. Flitig. Flitig.